Det var en gång en svensk kemist som hette Svante Arrhenius. Svante var smart. Så smart att han fick Nobelpriset för något som hette den elektrolytiska dissociationsteorin. Svante kom på en annan sak också. Han listade ut att om koldioxiden ökar i atmosfären blir det varmare på jorden. Det skulle inte vara så dumt, tänkte Svante. Men dumt var just vad det var. Och om Svante varit odödlig skulle han fått se. Vad då? Det skulle ta 100 år innan forskarna kom fram till att uppvärmningen är farlig och inte trevlig. Där det är varmt blir det ännu varmare. Där det regnar mycket kommer det att regna ännu mer. Om polarisarna smälter stiger havsvattnet och mark försvinner. Klimatförändringarna gör skördarna sämre. Och bristen på mat leder till att människor svälter. Och risken för krig ökar. 1 miljon djurarter riskerar att utrotas. Men det skulle väl aldrig människorna tillåta, tänkte Svante. Som forskare, död eller levande, tänkte Svante att det här går väl att lösa. Men trots att forskare under 20 år sagt att utsläppen av växthusgaser måste minska, så ökar de bara. För att vända på utvecklingen räcker det inte bara med ny teknik. Människorna måste också köra bil mindre. Äta mindre nötkött. Och inte flyga så mycket. Det ordnar sig nog, tänkte Svante. Människor måste ändra sina vanor. Men för de flesta är det svårt. Ja, det blir inte av. Ja, det var väl något som kom emellan. Gör vi inget nu blir det en katastrof, tänkte Svante. Därför behövs det politiska beslut som är bra för klimatet. Vilken toppidé, tänkte Svante. Det är såklart lösningen. De som är vuxna nu måste skärpa sig, och det snabbt. De kan inte bara fortsätta vara som bortskämda barn som fortsätter att köra bil, grilla biff, flyga runt och strunta i klimatet. De som är vuxna måste visa att de bryr sig om framtiden för oss som är unga. På nätet finns ett upprop som heter radikaliseraklimatpolitiken.nu. Skriv på och visa att du är en människa som vill ha politiska beslut som är bra för jordens framtid. Och be alla som du känner att också skriva på. När du gör det blir du en hjälte som kan berätta för dina barn att du hjälpte till att stoppa den globala uppvärmningen. Så bra att de ändå klarade av att stoppa uppvärmningen, tänkte Svante.